Vi tar ett räkneexempel på det här med topptriangelsatsen. Vi har här en triangel ABC med en mindre triangel CDE inritad. Uppgiften är att bestäm sidan X. DE är en parallell transversal. Det vill säga det här är en parallell transversal parallellt med sidan AB. Det vi får göra då är att utnyttja det här med topptriangelsatsen, att när de här två är parallella så blir triangeln CDE likformig med triangeln ABC. Så att triangeln CDE är likformig med triangeln ABC. Och så motiverar med topptriangel. Då kan vi använda de här förhållandena mellan sidorna så att vi gör skalberäkningar. Och då tar vi att den här sidan i den lilla triangeln är ju känd, 10. 10 delat med, och så tittar vi, sidan CD, den där, motsvaras av sidan AC. Och sidan AC, ja, den är ju dels de här 10 centimeterna som var där, plus de 5 centimeter som vi har där. Så skalan blir då 10 centimeter delat med 15 centimeter. Samtidigt är det här lika med skalan mellan de här två sidorna. Och då hade vi tagit 10 centimeter i den lilla och delat. Så tar vi x i den lilla och delar med 21. Så alltså, skalan för den sidan är lika med skalan för den här sidan. Och då ser vi att här har vi då en ekvation som vi kan lösa. Men vi kan snygga till den lite grann. Vi har 10 delat på 15 är lika med x delat på 21. För vi vill ha bort x:et, för vi vill, nej, 21, för vi vill bara ha x:et fritt. Vi multiplicerar alltså med 21 på båda sidor. Så då får vi 21 gånger 10 delat på 15 är lika med x. Delar 210 med 15 så får vi 14. Det vill säga 14 är lika med x. Svar. Sidan är 14 centimeter. Och då är vi faktiskt klara med den här uppgiften. Så alltså, vi konstaterar först att det är en topptriangel. Då gäller likformighet. Man kan, om man vill, skriva likformighet här. Och det vi i princip gör med de här två divisionerna eller kvoterna, det är att vi ställer upp skalan för trianglarna med den sidan som är känd i båda och mellan de här sidorna där vi har vårt x som vi räknar ut. Och vi tänker att eftersom vi ska ha x så sätter vi det i täljaren, och då måste ju tian som är i samma triangel också stå i täljaren. Löser ekvationen och då får vi att sidan är 14, och då är vi klara.